God afton. Till en början är det väl bäst att säga ifrån, om det nu ska behövas, att jag inte själv hittat på detta med ett föredrag av mig. Jag kan inte hålla några föredrag. Nej, det är mina ärade kamrater som har skulden till det. För ett par månader sedan hade de första gången satt upp det här numret på programmet. Då lyckades jag pilla bort det. Men nu under helgerna var jag ouppmärksam. Jag åkte in i programmet igen och här sitter jag nu och känner mig enkel och ska hålla föredrag. Men som väl är heter serien inte Hur jag började, utan Hur vi började. Och hur vi började, vi radio, det borde jag veta eftersom jag sysslat med radio ungefär från radions begynnelse här i landet. År 1923 stod jag första gången framför en mikrofon. Det är ju strängt taget rätt nyligen, men äldre är inte radion än att jag ändå, vad tjänståren beträffar, är nestor bland Europas aktiva radiomän, eller mikrofonmän rättare sagt. Och såvitt jag vet har inte heller någon av Amerikas radiopionjärer hängt med i första linjen ända tills nu. Så jag får säga som gubben i Strix-historien. En har väl sitt det mesta. Och jag såg, när vi började hösten 1923, någonting av värde att höra var det just inte i Victoriasalen i Stockholm, där ett par hundra personer samlats för att höra en radioutsändning från restaurangen Gillet, en knapp kilometer längre bort. Ett stort bok- och tidskriftsföretag, som jag då var anställd i, hade arrangerat tillställningen och den blev ett bländande fiasko. Högtalartrattarna utspydde bara ett fruktansvärt oljud, gnissel, skrammel och hemska tjut var det, och mäktig chef blev mörkare i blicken allt eftersom tiden gick. Märkvärdigt nog opponerade sig inte publiken. Den hade tydligen kommit alldeles utan förväntningar och behövde alltså inte känna sig besviken. Vi som lagat ihop det hela, vi kände oss däremot besvikna. Mäktig chef själv tappade däremot inte humöret och inte intresset för radio heller. De tekniska resurserna blev snart större. Tidningar och andra stora företag ordnade program. En eller flera timmar i veckan var det. Vårt förlag hade en timme varje söndags eftermiddag mellan 5 och 6. Och den timmen svarade jag för. Jag hade fått det uppdraget, inte för att jag visat någon särskild fallenhet för det, utan därför att jag var en av de yngsta medarbetarna och van att pyssla med lite av varje. Någon mera kvalificerad kraft behövde ju inte anlitas för detta med radio. Det var mer en kuriositet, inbrakte ingenting och gjorde praktiskt taget ingen reklamnytta, så få som lyssnarna var, några tusental bara. Av det skälet kunde naturligtvis inga större summor avsättas till den delen av verksamheten, så honorarfrågan blev ett rätt kinkigt kapitel ibland. Några amerikanska gager förekommer minsann inte i europeisk radio ens nu. Men de flesta av oss som var med då medverkade gratis, eller så gott som gratis, för att vinna en ny erfarenhet. I gengäld tyckte vi oss inte ha så stora skyldigheter precis. Jag stod många gånger minuterna före 5 på söndagarna hjärtängslig vid den lilla studions fönster och tittade ned på gatan undrande om jag skulle bli alldeles ensam. Gatan var Alströmergatan på Kungsholmen här i stan och studion var chefsrummet i Svenska Radiobolagets hus vars väggar täcktes med tygskynken då det skulle fungera som studio. Det var trångt där men alltid fanns det plats för dem som lovat komma men det vänta på sig. Det hände, fastän sällan, att det inte uppenbarade sig alls och många gånger måste jag ställa mig och läsa vers eller vad som helst. Till dess en smäll i tamburdörren sa mig att nu hade programmet börjat anlända. Fast ännu flera gånger var förstås artistskaran samlad god tid före klockan 5 så att vi kunde sätta igång enligt beräkning på slaget. För så vitt den stora dagstidningen som disponerade timmen före vår behagat sluta borta på Malmskillnadsgatan. Den höll nämligen till på Telegrafverkets försöksstation. Ibland fick vi vänta. Och det tyckte vi inte om. Vi kunde nämligen inte själva dra över på grund av aftonssången klockan 6. Till slut blev vi tväraria och bestämde oss för att sätta igång precis klockan 5.
vare sig etern var upptagen eller ej, och följden blev att lyssnarna en söndags eftermiddag fick höra Harriet Bosse läsa vers från Malmskillnadsgatan, ackompanjerad av dragspelsmusik från Anströmergatan. Det blev en underlig melodram. Efter den betan slapp vi i alla fall vänta vid på Anströmergatan, frånsett alltså den då och då förekommande väntan på medartisterna. Nå, inget ont om dem. De tog det lugnt, men de fick ju, som jag nämnde, lite eller ingenting för besväret. Det nöjde sig dock inte alla med. En gång la vi ut krokar för en mycket känd sångare av utländsk börd, och han nappade ögonfenligen. Jo, visst, sa han. Jo då, det måste vara en mycket intressant upplevelse att sjunga utan att se publiken. Det vill jag gärna vara med om. Och av det skälet gör jag inte anspråk på mitt vanliga gage. Nej, det får du nog inte göra, min gubbe lilla, tänkte jag. För av summan som är anslagen till programmet är visserligen hälften kvar, men hälften är bara 30 kronor. Det är bara 30 kronor som inte är disponerade. Men lyxbil ska du få åka, både fram och tillbaka. Och så kan vi ta upp en flaska champagne på studion, tänkte jag. Så att, sa den världsberömde, jag sänker för detta enda tillfälle min anspråk till 2000 kronor. Det blev inga arior den gången. Det blev folklåtar på två fioler. Ja, radions genombrottsår var en lustig tid. Och det är verkligen synd att möjligheterna att ta upp program på skivor eller stålband inte fanns då. Tänk om man nu kunde sända ut ett program av Arnold Altsomal. Det skulle nog skrattas betydligt, även där så inte var vår avsikt. Men jag tror å andra sidan att vår vilja att göra vårt bästa skulle märkas. Och vi dolde inte att vi förstod att det ställdes krav på oss. Jag ber att få läsa ett utdrag ur en intervjuartikel som jag skrev 1924. I rutan över artikeln står så här. Det svenska rundradioväsendet tycks nu vara på säker väg mot en fast organisation med uppgift att sörja för den märkliga uppfinningens popularisering i Sverige. Radion synes alltså vara färdig att slå igenom även här och torde inom kort för den stora allmänheten vara lika lite av en sensation som för de flesta av de konstnärer vilka trätt i dess tjänst och hastigt nog vet att foga sig efter det speciella och hittills ganska despotiska krav. Och så kommer själva artikeln. Ett par kvällar varje vecka under de senaste 2-3 månaderna har rymden i en cirkel vars medelpunkt är Stockholm och på vars periferi, exempelvis Norrköping, befinner sig, varit full av väljud. Väljud av allehanda slag, eterns osynliga vågor har lika villigt burit de stora mästarnas eviga skapelser som säsongjassens synkoper ut över landet. Och våra redan nu talrika radioentusiaster har haft kärkomna tillfällen att frossa av sin undantagsställning gentemot oss andra som går med döva öron mitt i detta hav av toner. Radion är ännu ny, alltjämt halvt ett underverk. Men så ska den inte länge förbli. Radion ska inom kort vara en erkänd och oumbärlig faktor i vår tillvaro, profeterar den födda optimisten kapten Åke Gösta Bratt i Svenska Radioaktiebolaget, medan han tar igen sig under en paus i konserten. Utom att han bekläder posten som bolagets studiochef är det nämligen också han som trakterar Steinway-flygen i försöksstationens skräckkammare, inspelningsrummet, så benämnt på grund av dess tropiska värme, alstrad av talrika, ljusstarka elektriska lampor och kvarhållen i de tunga draperier vilkas uppgift är att förhindra störningar i form av återljud ofrånkomliga i en lokal med kala väggar. Dock, dessa draperier gör inte allt. Först och främst hänger naturligtvis framgången på konstnären själv. Radion, som obenhörligt blottar och förstorar alla fel och dessutom förtager vederbörande alla möjligheter till en konsertsans personliga kontakt med auditoriet, fordrar nämligen sin speciella teknik alldeles som filmen ställer andra krav än scenen. Kanske kommer en gång en lika skarp gränslinje att läggas mellan konserttribunens och radions konst som mellan teater och film. Säkert är att radion är en sträng härskare, vilken ingalunda drar sig för att inför sin osynliga publik vanställa många erkänd och mera hänsynvärd röst. Kapten Bratt har ett och annat att berätta om den saken. Den osynliga publiken. Jag bör inte frånvaron av publik och publikens stimulerande inflytande vara ett svårt handikapp för artisten. Särskilt illa till mods brukar förklarligt nog de grundligast rutinerade scenartisterna vara. För dem har riktig publik blivit en halv nödvändighet.
Operasångerskan Gertrud Paulsson förklarade till exempel vid ett tillfälle att hon mycket hellre ville sjunga hela Mignon på operan än ett enda nummer i radio. Violinisten Thor Possard är däremot inte alls besvärad av bristen på omedelbar kontakt med åhörarna. Det är som att vara hemma hos sig, tycker han, och det enda väsentliga olägenheten är skräckkammarens många draperier som gör det lite tungt att spela. Fiolmusik förefaller för övrigt att lämpa sig väl för radio. Lika oberörd är löjtnant Percy Rickards, även om han här nödgas lägga rätt hårda tyglar på sin mäktiga bas. Radion tar sig denna frihet visavi stora starka röster som i åhörarnas öron annars lätt slår över. Emellertid blir det kanske annorlunda, fruktar han, när publiken i en framtid får betala för nöjet och dess fordringar på grund av jämförande erfarenheter börjar växa. Ingenjören och kompositören Kurt Atterberg, som för övrigt är patentverkets radioexpert och alltså känner det senaste underverket utan och innan, är likaledes på intet vis irriterad av publikens materiella frånvaro, även om man tycker det var lite egendomligt att i all ensamhet behöva iaktta mesta möjliga noggrannhet. Man spelar så bra man kan, det är allt. Som sagt, 1924 gjordes dessa intervjuer. Jag är tämligen övertygad om att herr Atterberg nu inte tycker det vara fullt så egendomligt att i all ensamhet behöva iaktta mesta möjliga noggrannhet. Att vara på tumman hand med mikrofon är ingen sensation längre. Det har tiotusentals svenskar och svenskor varit. Den fasta organisation som jag skrev om i början av artikeln blev till, och den märkliga uppfinningen radio började populariseras på allvar. Den 1 januari 1925 startade Radiotjänst sin verksamhet, och åt den händelsen ägnades ett avsnitt i jubileumskavalkaden nyårsafton, så den behöver jag inte häkta mig fast vid nu. Vi hade ungefär 40 000 lyssnare vid starten, det var inte så många, men i alla fall en hel del. Och antalet växte. För min del fick jag efter ett par månader ett för mig mycket smärtsamt bevis på den snabba tillväxten. Vi hade dansmusik en kväll och plötsligt följde mig in att som en artighet mot publiken låta den bestämma programmet själv. De fem som först ringde in sina förslag skulle få sina älsklingsmelodier spelade ifall melodierna fanns på danskapellets repertoar. Det blev stora skrällen. Överbelastning av telefonlinjerna, eller vad det heter på fackspråket, sprungna säkringar och kaos på telefonstationen. Fruktansvärd utskällning därifrån, sedermera en artikel i Svensk Trafiktidning i vilken fordrades att den urbota idiot på Radiotjänst som ställt till med något så dumt omedelbart skulle avskedas. Den kvällen insåg jag att Åke Gösta Bratts profetia i min artikel ett halvår eller ett år tidigare blivit besannad. Radion var inget underverk längre, utan en erkänd och tämligen oumbärlig faktor i tillvaron för åtskilliga. Ja, sen har allt gått sin gilla gång framåt, får man väl säga. Vi måste ju bli, och blev, ett visserligen mycket mänskligt, men dock ämbetsverk. Resurserna har ökats på alla våra områden, och sådana katastrofmöjligheter för radiomannen som före 1925 kunde han räkna mindre och mindre med. Bland annat kan komma artisterna före respektive programs början, och det är nog så betydelsefullt. Men ibland förekom det anledningar att uppliva gamla metoder, till exempel då ett av de första radiotjänståren Sverige hade besök av en österländsk Nobelpristagare i litteratur. Jag fick i uppdrag att övertala honom att göra en uppläsning i radio, men det var lättare sagt än gjort. Jag lyckades bara få träffa författarens sekreterare, en doktor, och han meddelade mig att poeten, som den store mannen kallades av sina egna, inte önskade tala radio. Det var ett bestämt avslag. Men jag gick till kontoret och satte mig att skriva två brev. Det ena brevet var till poeten själv, och i det förklarade jag, och menade också, att jag mindre var statlig tjänsteman och mera en av tiotusentals unga svenskar som beundrade den värdade författarens verk, när jag nu skrev och frågade om han verkligen tänkte lämna Sverige utan att ha haft ett ord att säga dess ungdom. Det andra brevet skrev jag till sekreteraren, underrättade honom om innehållet i mitt brev till poeten och bad honom understödja min anhållan.
Jag förstår ett stora inflytande, slutade jag. Sedan köpte jag en väldig bukett vackra röda rosor till sekreterarens fru och skickade dem och breven till Grand Hotel där sällskapet bodde. Ett par timmar senare ringde portieren och hälsade från doktor Soso att Nobelpristagaren skulle komma och tala vid den och den tiden. Och jag undrar om det inte ytterst var rosorna som gjorde att Rabindranath Tagore talat i svensk radio. Fast det tog en minut att köpa rosorna och en timme att få breven som jag ville. Flera år har gått sedan dess. Nu är radion var mans egendom och en besökare av det kändas kategori skulle snarast känna sig förorättad om han inte anmodades att hålla ett anförande i radio. Och gemene man har ingen mikrofonskräck längre. Den tiden är för länge sedan förliden då man vid intervjuer ute på fältet med milt våld måste hindra intervjuobjektet från att först slå sig ned och knoppa ihop ett manuskript. Om jag ska säga min uppriktiga mening så tror jag att radion åtminstone delvis är anledningen till att svenskarna på de senaste 10-15 åren blivit så mycket öppnare, hurtigare, ledigare som de faktiskt har blivit. Man har hört så många landsmän och landsmaninnor, flera för varje år, uppträda obesvärat och rejält och räknat ut att den svenska stelheten, som hittills nästan bara i anonyma brev varit avlagd, gott kan läggas av helt och hållet. Man förlorar varken i värde eller värdighet om man beter sig naturligt och inte försöker göra sig annorlunda än man är. Vi mikrofonmän som varit med en del år har inte kunnat undgå att lägga märke till detta. Och vi är ändå bara i början. Ja, jag håller på det. Hur vi började passar inte när det är tal om radio. Jag vägrar bestämt att anses vara någon sorts veteran. Jag vill vara en av dem som får vara med nu i radions början. Då tänker jag inte på min ålder, som inte är så imponerande, men inte har ett dyft med saken att göra. Jag tänker på de många nätter nu i vinter som jag tillbrakt vid min mottagare, kopplande in sändare efter sändare och lyssnande till röster vilkas ägare jag i många fall känner. Röster som tvingats vibrera av hat och grym ironi. Djupna vrede och ljuga. Röster på alla språk. Jag har suttit där och lyssnat och skakat på huvudet och sagt mig själv. Det är fel det här. Det var inte detta Marconi och Hertz syftade till när de drömde om hur den underbaraste av uppfinningar skulle utveckla sig. Radion skulle ju föra folken närmare varann, lära folken känna varann bättre, göra tillvaron rikare och vackrare för hela mänskligheten. Den skulle inte förgifta den som nu. Nej, detta kan alltjämt bara vara radions början. Den har på sin höjd kommit in i slyngelåldern, som också är ett begynnelseskede. Jag vet inte hur många reportage och intervjuer jag gjort i radio, men det är säkert flera tusen. Jag hoppas det blir fler. Men jag vet en intervju som aldrig blir gjord. Intervjun med den människa, likgiltigt i vilket land, som efter kriget med lugn stämma kan säga sig vara lyckligare än före. Hon lär inte kunna retas upp, och ändå är det för hennes skull som ondskan släpps loss till och med i den rena etern, nu i radions början.